They are two kind of jobs making. The ones that are thieves and the ones that are pimps. Nu am un princip. Când văd un om că mă ajunge, mă retrag așa tot. Ea nu a simțit-o ca și mine. Ei s-a părut oricum că oricum nu lua vorba în... Enligt en romsk ledare i området så har de flesta som bor här blivit rika på olika typer av brott. Det kan vara skattebrott, man kan haft organiserat tiggeri och stöldligor ut i andra EU-länder. Det kan vara att man hyr leasingbilar och sen säljer dem på svarta marknaden utan att betala leasingbolaget. Det kan också vara prostitution, men vissa har också blivit rika på laglig väg. Det kan vara musiker eller att man under 90-talet sålde skrot, metall som man samlade och sålde. Det var en bra business på den tiden. Det är en väldigt otrevlig stämning här på den här gatan. En man med guldtänder, guldhalsband, guld Rolex, guldringar, han frågade mig när jag satt där borta på en bänk tidigare, hur gammal är du? Och då svarade jag, är 39. Och då frågade han vidare, är du gift? Och då sa jag nej. Och då så sa han, hur kan du ha levt hela ditt liv utan män? Och då sa jag, men det var inte det jag sa. Och då sa han, jo, men för att om du inte är gift, då måste du vara oskuld. Och han sa att kvinnor, de ska giftas bort när de är 12. Och då frågade jag, varför ska de göra det? Och då sa han, för att de gillar det. Och han fortsatte berätta att hans fru var 12 när de gifte sig. They say that here tradition is to buy when the wedding is having, they are going to buy to give money for the bride. But even if they pay for the brides, why do they have to be so young? It's very difficult to change this tradition to them as long as they stay in the community like there. You said that there they were only them, there were no House of Romania, so the only idea is to the kids, you can change them a little bit, but not even there. How much do they pay for the wife? They can pay from how much money they have, from 500 euro to 20,000. Ja, det är Bosesco, ett romsamhälle i Rumänien.